Jag jobbar som landskapsingenjör på VSP och arbetar med alla typer av landskapsfrågor kopplat till grön och blå infrastruktur. Jag heter Lukas och jag är landskapsingenjör på VSP. I mitt arbete så arbetar jag i många olika typer av projekt. För det mesta så sitter jag och ritar i AutoCAD och tar fram ritningar och handlingar som kan användas i senare skeden. Jag har också tagit fram systemhandlingar för fyrspåriga järnvägar mellan Stockholm och Uppsala. Det handlar om att smälta in spåren i landskapet, till exempel genom att klä slänter för att dämpa spårvägens visuella påverkan. Behovet av landskapsingenjörer är stort, särskilt med tanke på den ökande medvetenheten om klimatförändringar och miljökonsekvenser. Jag tycker att vi fyller en viktig roll i att säkerställa hållbar utveckling och att det finns en växande efterfrågan på våra kompetenser. Jag tycker att det är spännande att försöka tänka nytt i mitt arbete. Det är stimulerande att kunna bidra till att göra samhället mer hållbart. Plugga till landskapsingenjör på SLU.